Har det hänt något? Nej, inte alls. Kan jag få göra er sällskap? Ja, visst. Tack. Jag har faktiskt beställt en konjak. Ja, då ber jag få göra sällskap på den också. Två konjak, tack. Ta in en låda grönsätt till mig också. Ja, lugn ni bara. Ni kvinnor är ju vana vid gratisnöjen. Jag tror inte det ska vara mer konjak på det här bordet. Ja, ta in en hink absint och ett sugrör. Vi bryr oss inte om honom. Nej, det har vi ni aldrig gjort. Det är vackert med snöväder. Ja, vackert som ett horarsel på en julasmorgon. Vad är det ni sitter och säger? Jag är tvungen. Jag har lite svårt att stå för närvarande. Ser ni inte att det är kvinnor närvarande? Kvinnor är konstant frånvarande. Har ni ingen respekt för kvinnor? Att vara kvinna, det är bara ett sätt att slippa ifrån sitt samhällsansvar. Två konjak, varsågod. Tack. Jag tror att min herre ska avlägsna sig härifrån. Du vet inte vad du begär av mig, gosse. Ja. Jag betalar. Min herre har betalt. Jaha, alltid något. Ja, vänta. Det gäller att hålla reda på hushållskassan. Ja, kom härifrån. Ja, kom.